Hej, jag har en ny video och nu ska ni se mig spela Screamish i level 15. Ja, det här är första Screamish jag kör på den här gruppen, eller på någonsin i den här leveln. Eller någonsin som inte är 90. Vi har inte full hurlu, min chestplate försvann precis. Jag precis när jag hade köpt cloakhead och byxor. Okej, man har en attack, vilket är freaking min damage based on auto attacks, I guess. Don't die, please. Oh my god, man skadar faktiskt riktigt ordentligt. Det är jag inte honom! Hejja! Nej, han vann den matchen. Gå igen. Fury Warrior, man har en attack, man har bara blood first execute. Det är allt du har. Det är fram till level 18. Och jag sätter mig på shield. Charge, vad sjutton. Ska vi experimentera med, för min sköld och min chestplate har försvunnit nu. Jag har blivit bara... Jag vill köra med två one-handed därför att man får sån sjuka attack speed nu. Så det spelar ingen roll om min blood för att köra lite mer skada. Min attack speed och min attack damage är den viktiga nu. Jag har kollat ett turbine svärd också bara. Och nu kan man använda det i level 5-10 tror jag. Så de gjort så att Fury ska använda 2 one-handed, vilket är sjukt. För det kommer bli så, det blir så mycket mer furious förhoppningsvis. Och det är mycket bättre att köra på med, vad heter det, charge med stun nu, för att nu är liksom, nu kommer allting handla om one shot då. One shot då säger det, som en gillar att säga, eller rättare sagt Johannes. Jag vet inte 17 vad jag gjort här för något, men jag vet att jag kan göra saker. Nej, halsen, det är halsen. Så man ska typ fixa sådana här, fast strength ska man ha. Då hade man kunnat fått lite. Nu handlar allting om Millie, okej. Okay. Kan lika gärna vara defensivstens av 20% minus skada, för jag har ingenting att göra med ragen. Jag kommer bara generera oändligt typ grymt galet mycket rage utan att kunna ha någonting att göra med det. Den är här. Victory Rush. Plus en Paladin Tales. Det är inte annan. Hoja! Det var visserligen var samma team. Oh my god, får jag XP av det här? Oh my god, jag måste kolla hur mycket XP jag har. Vem behöver questa och köra sånt här? Vi ser här, vart är den? Nå, no, just det, jag måste skriva slash bar. Pervin, oh. Slash bar är man skriver. Det går inte det. Så, oh my god, Fury verkar vara starkt. Palas verkar vara bättre, men... Jag tror fortfarande på att Fury är riktigt bra nu. Tack, man har både en rate, men... I level 18 kan jag tänka mig att Fury kommer bli sick i det här spelet. Kommer det kunna bli. Det är sånt här, och 19 kommer ingen gilla dem bara, för de kommer kunna slåa dig. Du kan do anything! Han får 10% ser han. Jag tror på honom. 10... Alltså det är 10%, det är 9% för mycket. Typ 1% för 17. Det här är lite galet mycket XP man får. XP. Ja, XP. Nu tänkte jag fel här. Men det blir sista, så jag bara
It's amazing. Okej, han dog. Oh, Feroz verkar vara ett freaking bugged right now. Wow. Ja, men i alla fall, det blir allt för den här videon, så tack för att ni har kollat och hej då.